Jaså, nu har Vårbynätverket fått sina straff. 26 stycken av 30 blev eller fick fängelse då. Och ledaren fick 17 år och 10 månader. Så han kommer vara utan i 50 ungefär. Det är rätt sjukt ändå. Och fotbollsspelaren, eller ex-fotbollsspelaren, han fick 11 år. Det är rätt saftigt. Och sen om man kollar botten, Hval, 2,5 år. Ganska lågt straff. Och sen Yasin då, 10 år. Nej, inte 10 år. 10 månader. Där snackar man lågt straff. Så han kom ganska billigt undan. Och tydligen ska de överklaga. Och jag vet inte riktigt varför ens ge så låga straff. Han har väl suttit häktad nu, jag vet inte exakt hur länge, sen 9 år. Så det blir 7 månader ungefär. Så då kan jag tycka lika gärna att de kan släppa dem redan nu. Att de släpper Yasin redan nu. Samma med Haval kanske. Alltså, det är för mesiga straff. Kan man inte ge ordentliga straff, då behöver man inte ge straff överhuvudtaget, tycker jag. Svenska rättssystemet är helt värdelöst och patetiskt. Man kan göra typ vad som helst och komma undan lindrigt för det. Så jag tycker det är helt bedrövligt i Sverige alltså. Skärpning! På direkten alltså.